I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Låt oss öppna våra hjärtan för Gud och lyssna till evangeliet på söndagen efter nyår. Evangelisten Lukas skriver: när Jesus var 12 år gammal gick han och hans föräldrar upp till Jerusalem, som sedan var vid högtiden. Då festen var över och de skulle hem igen stannade pojken Jesus kvar i Jerusalem utan att föräldrarna visste om det. De gick en dagsled i tron att han var med i reselskapet och frågade sen efter honom bland släktingar och bekanta. När de inte hittar honom vände de tillbaka till Jerusalem och letade efter honom där. Efter 3 dagar fann de honom i templet där han satt mitt ibland lärarna och lyssnade och ställde frågor. Alla som hörde honom häpnade över hans förstånd och det svar han gav. Föräldrarna blev bestörta när de såg honom, och hans mor sa till honom: barn, hur kunde du göra så mot oss? Din far och jag har letat efter dig och varit mycket oroliga. Han svarade: varför skulle ni leta efter mig? Visste ni inte att jag måste vara hos min fader? Men de förstod inte vad han menade med sina ord. Sen följde han med dem ner till Nasaret och han lydde dem i allt. Hans mor bevarade allt detta i sitt hjärta, och Jesus blev äldre och visare och vann Guds och människors välbehag. Så lyder dagens heliga evangelium. Lovad vare du, Kristus. Evangeliet låter oss möta Jesus som ung. Det är enda gången som det hände. Annars finns ingenting berättat om honom från hans födelse och fram till dess att han framträder offentligt vid ungefär 30 års ålder. Och det kan ju tyckas märkligt och egendomligt, men det har sin förklaring. Evangelisternas författare är helt fokuserade på vad Jesu liv och gärning gick ut på. Det var någonting så obeskrivligt och enastående så allt annat tedde sig ointressant. Att skriva en biografi efter vanligt mönster om honom, det såg de inte som meningsfullt eller ens möjligt. Men när han är 12 år gammal så inträffar en händelse som anses motiverat att uppmärksamma, just därför att den säger någonting om vem Jesus var. Att han inte var en 12-åring vilken som helst. Situationen är den att ett stort sällskap är på hemväg efter högtidligheter i Jerusalems tempel. Då upptäcker Maria och Josef plötsligt till sin förfäran att Jesus inte syns till. De börjar förstås leta efter honom, och efter 3 dagars letande så finner de honom, och då visade sig att han är kvar
där i templet och disputerar med lärare och andliga auktoriteter som häpnar över hans förstånd och kunskaper. Och när föräldrarna då förebrår honom för att han hade vållat dem så mycket oro, så svarar han: visste ni inte att jag måste vara hos min fader? Och därmed så röjer han att han också har ett annat släktskap, liksom de djupa insikter han hade visat prov på där i templet röjde att han inte var en vanlig 12-åring. Och sen står det att Maria bevarade allt detta i sitt hjärta. Detsamma står om henne i berättelsen om Jesu födelse. Och det ger oss anledning att tro att evangelisten Lukas hört Maria själv vittna om sina upplevelser. Man förundrades där i templet utan att förstå vem man hade att göra med. Gång på gång så berättas om hur både lärjungarna och andra häpnade över Jesu undervisning och undrade var han hade fått sin visdom ifrån. Herren är i sitt heliga tempel, påminner oss psalmisten. Herren som var i Jerusalems tempel, han är också i våra tempel, i våra kyrkor, och fyller dem med helighet. Hela jorden är full av hans helighet, men i templet så kommer vi den som närmast. Där är vi nära Herren den helige. Får vi lyssna till honom, be om förlåtelse och ta emot förlåtelse och gå vidare i livet befriade och välsignade. Nu hoppas vi att den här pandemin snart ska släppa sitt grepp, så vi får församlas på nytt i Herrens heliga tempel. Amen. Ära vare Fadern och Sonen och den heliga Anden, som det var av begynnelsen, nu är och ska vara från evighet till evighet. Amen. Låt oss bedja. Gud, du samlar ditt folk till bön och lovsång i kyrkan där du bor med din heliga ande. Vi tackar dig för att din kyrka på jorden är mötesplatsen mellan himmel och jord, en förgård till den himmelska helgedomen. Genomlys med din närhet våra gudstjänster. Gud, tack för alla kyrkor i hela världen. Vi ber för alla människor som firar gudstjänst. Tack för de andliga gåvor som du ger till människors hjälp och glädje. Och hjälp oss att känna gemenskap och samhörighet över alla gränser, och även om vi har olika trosuppfattningar, och att finna vägar till en djupare förståelse av vem du är. Låt oss se våra möjligheter i ditt rikes tjänst. Bevara oss från att dra oss undan det ansvar du vill ge oss. Tack för glädjen i att tjäna dig och våra medmänniskor. I Jesu namn. Amen. Så ber vi Herrens bön.
Fader vår som är i himmelen, helgat vare ditt namn, tillkomme ditt rike, ske din vilja så som i himmelen så på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag och förlåt oss våra skulder så som och vi förlåta dem oss skyldiga är. Och inled oss icke i frestelse utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt och makten och härligheten i evighet. Amen. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevare er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Herre, hur ljuvliga är inte dina boningar, min själ. Yeah.